Ja, men kör då! Men kör då! Det var en tydlig uppvisning och inga nästa sångare. Du kan åka hem nu. Ja, vi ringer dig. Vi är klar. Vi ringer dig, du ringer inte oss. Vi hör av oss. Ja. Ja, precis. Ja. Det är otajt där, Totte. För helvete. Den här grejen var vi inte på på demon. Nej, men det där var ju väldigt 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 fuck bra. Fuck. Det kändes som att jag stannade tidigare. Och det är inte på den här skylten. Nej. Här ser det bra ut. Okej. Okay. Slå bara tryck på mina för att lyssna hur det låter. Cool. Ska vi bouncea ner den? Mixa den och kör för. Thank you.